amazing. We played a great match overall. I think it was a good team effort. We played very well in the doubles, and we had some tough singles, but we came out on top. Our main man, Philip Bergevi, he was clutch. He aced the guy at 9-7 to seal the win, so that's what we came for. And you also went undefeated today. What was your winning shot? I think I hit a forehand crash and he missed it to the net, but I was putting so much pressure on every ball, he had to go for something, even though the ref tried to help him a little bit. By the way, I came out on top, so it was great going undefeated in Stockholm again. Nice, and now we have two more matches at home. What are your expectations for those two? It's been a while since I've played at home, so I'm looking forward to play at home, and hopefully we can finish off the regular season strong and go into the final and hopefully play at home. Yeah, let's go. Vamos. Yeah, I'm very happy about the performance of the entire team today. Thought we did very well, and yeah, I'm happy. And Antoine, you made us a little bit nervous there for a while. I make it a bit tight, especially on the second set. I was up easy and then he came back, but you know that's tennis, and I was looking at Carl also, so I was a bit not focused 100% on my match. But when I saw he was going to win it, I said, okay, let's finish it now. Very good, very good. Good move. And bad luck today, Sam. Klöv is he's a fighter, and he's been playing well in the series. Two, so many chances, but not one chance converted. But it's good that the team won. We're happy, so it's good. Yeah, and Carl for Salk. What do you think? I know it's gonna be a tough match, but you're just gonna try and do the same thing we did today, and we'll see how it goes. Jag gör en väldigt bra match, jag är väldigt nöjd med min insats och jag tycker hela laget sliter på jävligt bra. Kungliga gör det jävligt bra, de har ju mycket unga, talangfulla killar och jag tycker vi gör en bra match. Erik, väldigt jämn match idag, tankar om den? Ja, tuff match, torsk i super tiebreak, allt för tungt. Jag har inte fått med mig dem i år, men laget vinner och det är något som är viktigast. Ja, mötte ju Lidingö Tennisklubb, gamla Modusklubben idag. De kommer in med mycket energi i dubblarna och får med sig båda. Så det är viktigt att de får med sig dubblarna i lagtennis, så de får bra momentum i singlarna där. Men vi krigar på bra på alla banor, riktigt stolt över grabbarna. Och 2-4, men det var kamp på alla banor, så det var riktigt kul att se. Ja, berätta om din match där uppe på bana 5 mot Erik Arenmånga. Ja, jag och Erik spelade en lång match, tre sättare, och det var kamp. Båda krigade, båda fightades och positiva och var högljudda, så det var väldigt kul. Skönt att få bjuda på en tweener i matchtärbäck där för att sen ta hem det 10-5 i matchtärbäck. Så det var skönt att komma ifrån med en vinst. Och Fred, ny match på lördag mot Uppsala borta. Tankar om den? 2 poäng. Jonas Handefin, historisk första seger för Tabergstaden i den högsta serien någonsin. Vad säger du om matchen? Vi är väldigt nöjda med insatsen. Det var riktigt krigande insats idag. Alla jobbade grymt bra och det känns fantastiskt kul att få första vinsten här nu. Riktigt bra. Ni tog ledningen med 2-0 efter dubblarna här. Ja, sen levererade vi bra i singlarna där också. Jag och Willan var lite slitna när vi krigade på fantastiskt. Alla krigade på jättebra i laget där. Så det var en krigande insats idag. Ja, lycka till på fredag. Då smäller vi igen. Yes, det stämmer. Då är Fairplay borta. Ett av topplagen. De har ju kanske bästa laget på pappret där. Så det blir en riktigt tuff uppgift, men vi har ingenting att förlora.